Chinese Theater i Hollywood så finns där alla berömda skådespelare och sånt har tryckt av sina händer och sina fötter och skrivit sina namn. Men när vi gjorde en film som heter Äppelkriget här för länge sedan, så hade vi utanför Rio-biografen i Tomelilla planterat sådana här med, där alla skådespelarna satte sig ner och gjorde ett avtryck och sen skrev de sina namn. Och nu har vi en liten samling. De har visserligen knyckt mitt arsle som stod där utanför, men där finns Per Grundén och Yvonne Lombard och Martin Ljung och lite allt möjligt. Jag tänkte det skulle vara trevligt om ni ville föreviga detta besök genom att sätta er här och sedan skriva era namn så långt det räcker. Det kunde väl vara trevligt att ha som ett evärdligt minne. Så tänkte vi skulle göra någon serie fågelbad av det eller någonting. Jag vet inte riktigt vad det går. Eller vi kan ha det på muren där hemma så man kan få sitta i berömda människors säten. Så att jag tycker det kunde vara trevligt. Kristina, vill du vara för? Det är bara att sätta sig. Bara sätta sig. Ja, det funkar. Nej. Bara sätta på plasten. Och gör ett ordentligt avtryck. Sitt ner ordentligt. Jaha, det är det här du sysslar med när du inte sitter här. Ja, inte alltid. Men den här gången så var jag med när Hasse Alfredsson lät göra stjärtavtryck av några av närvarande och medverkande personer i hans nya film som heter Falsk som vatten. Allt det här utspelar sig på Skåneslätten. Inne i det här huset som vi ser så har man byggt upp ett helt bokförlagskontor. Där spelar man just nu in en scen från en förlagsfest. Skådespelare och journalister medverkar. Så. Och Niklas, du kan följa efter lite så ni sprider er lite så där så det blir lite. Ja, just det. Och så är det. Ja, jag får se. Jo, det ser rätt så fullt ut här. Jag bara tänkte om man kunde haft det. Här blir det skimmer. Jag tror att det skimmer enormt. Hallå! Ladies and gentlemen! Hjärtligen välkomna till Olofssons och Hjortfälls förlags 10-årsjubileum. Blanda er med Sveriges andliga elit, den intellektuella gräddan. I källaren står smörgåsbordet framdukat. Äten, dricken och varen lustiga. Ty imorgon väntar åter en grå vardag. Tack. Det var mitt mellan kamerorna då. Ja, alltså om du ska ha blicken hit och så. Ja, det är det. Så. Dutting time. Är Kerstin på dass? Bra. Är vi klara? Tystnad, tagning, kamera. Börja! Jag vet att jag köpte en sån där motorgräsklippare som man kan åka på själv. Ungarna håller på och åker på det hela dagarna. Och klipper våra 16 kvadratmeter. Tack! Ja. Mycket bra. Tack ska ni ha. Lysande insats för konst. Nu var just den här scenen som vi har tagit, eller de här scenerna vi har tagit, de är lite uppsluppna och lite sådär, lite livade. Sådär. Men filmens ton är inte sådär komediaktig hela tiden, men det finns lite komediscener i den. Men den är egentligen mera, vad jag säger, lite hårt åtstramad psykologisk thriller är liksom tonen i det hela i övrigt. Och ganska melodramatisk. Den är lite melodramatisk, som livet ju är. Mm. Och som du tycker om att göra film? Jag tycker det är roligt att göra film om melodramatik. Mm. Det har du gjort från början nästan? Eller? Ja, kanske. Jag vet inte. När du fick, nu ska vi inte berätta vad filmen slutade med. Mm. Började med slut, vad var själva grundidén till filmen?
Grundidén till filmen var att jag skulle vilja göra en thriller, alltså en slags lite Hitchcock-aktig film. Och då så knyckte jag en idé från mig själv. Jag har skrivit en serie kriminalberättelser, en bok som heter Lagens långa näsa. Och då var det ett uppslag som är mycket kort och litet utfört där, men som jag knyckte själva uppslaget. Sen skrev jag en helt ny historia där, men jag tog vissa teknikaliteter från den där novellen. Och huvudpersonerna i den här kriminalhistorien, det är den här förlagschefen som hälsade välkomna på festen, hans fru och hans kollega, en kvinnlig poet och hennes sambo. Och en vacker söndag så åker de ut på landet för att ha en hel dag, men stämningen blir inte bort. Hur är det att arbeta med Hans Arthursson? Ja, det är kul! Ja, varsågod, gå! Jag ska gå ner och... Hej då! Vi väntar till han har gått. Hemskt roligt att arbeta med Hans Arthursson. Går det att precisera mer? Jo, men det gör det. Det är första gången som jag jobbar med Hasse. Vad jag tyckte var... Ja, kanske inte vad jag hade väntat mig var att han är så oerhört disciplinerad när han arbetar, när vi har gjort några väldigt långa tagningar, Malin och jag, och svåra scener. Och där hade han ju ett oerhört högt tempo och krävde oerhört mycket av oss. Jag trodde att han skulle vara kanske så lite mer försiktig sådär och säga att om du inte kan så gör vi inte så här. Men han var absolut stenhård på att detta ska ni klara. Och det resulterade ju i att vi verkligen ansträngde oss till vår yttersta gräns. Det var ju väldigt fysiskt också. Anledningen att man följer manus så noga beror på att det är så oerhört välplanerat också. Filmen är väl genomtänkt, allting är väldigt väl förberett. Därför kan man arbeta i ett oerhört högt tempo med stor koncentration. Samtidigt som, i och med att det är så pass liten osäkerhet i arbetet, så går det också att upprätthålla en mycket gemytlig och lätt stämning som skapar ett kreativt klimat. Och man är inte särskilt rädd när man arbetar med honom. Man känner sig ganska lugn och känner sig duktig, va? Vilket är viktigt. Jag hade ju kameraskräck innan jag gjorde den här mördaren. Ja, vad hemskt. Han har en innerlighet, tycker jag, som är sällsynt. Människor. Ja, kärlek för människan. Men tycker inte du också att han ställer väldigt stora krav? Jag menar det som positivt, alltså. Jo, precis. Det tycker jag också. Vad jag tycker är roligt är att han vågar jobba med lite utrerade personer sådär. De flesta svenska filmer, eller filmer som man är med i, så är det som flesta regissörer så oerhört noga med, eller rädda för att personerna, man tror inte på dem, om de exempelvis som jag har en tangorabatt. Jag tycker att det är roligt att man har det, eller en sån där jacka som Stellan har där exempelvis. Då skulle liksom de flesta regissörer säga, det är alldeles för gul. Det måste vara en blå jacka, så den får inte vara för ovanlig, va? Vad var det ni sa alltså du om det här med överspel? Överspel finns inte. Nej. Det var grundförutsättningen för att göra den enfaldige mördaren, att det inte fanns överspel. Och det, som Örjan sa tidigare, att det finns ju inte heller överspel, utan det finns ju bara saker som inte är fyllda eller är fyllda, va? Ja, som man, nej, men det är som att göra skulptur, va? Man kan inte säga, jo, den är väldigt bra, men den är lite för stor, va? Mm. Med ett monument. Nej, nej. Men det betyder att Hasse bryter lite grann med den här svenska gråfilmrealismen som han har haft väldigt ofta. Ja, som flesta utom Bergman. Ja, och det finns ju en vulgär uppfattning också om att amerikansk sätt att göra film och att spela på film är att plocka ner och muttra. Även om Marlon Brando har svårt att spotta ur sig repliken ibland, så behöver ju inte det betyda att man skär ner uttrycken så mycket. Och det, människor är ju även privat ofta ganska expressiva. Mm. Fast man blir som skådigt lätt generad om man ska göra stora gester. Mm. Det är klart. Det är skönt att få dölja sig lite och muttra in. Var lite intressant. Ja, just välspelad, det är vad den här filmen är. Regin är så konsekvent och sammanhållen. Ja, Fall som vatten, det är en väldigt bra svensk thriller. För handlingen också, själva manuset är så finurligt, så själva det thrillerartade kommer smidigt smygande in i handlingen. Jo, Hans Alfredsson, han är inte bara kanske en av de bästa, men också en av de mest mångsidiga av nu verksamma svenska filmregissörer. Han regisserar och han skriver, han arbetar också med scenografin. Filmen har väldigt uttrycksfulla och dramatiska bilder, framförallt då mot slutet.
Men hur det slutar och vem som är bov, vem som är hjälte, vem som är skurk, vem som är offer, det ska vi inte berätta om här, för det vore synd. Hasse Alfredson, han gör ju filmer med väldigt starka känslor. Vi minns till exempel hans Den enfaldige mördaren. Ibland uttrycken i filmerna så starka att de blir absurda. Och själv kommer jag ibland att tänka på Chabrols psykologiska kriminalhistorier i fransk borgerlig miljö. Som alla bra thrillerfilmer så har Hasse Alfredson förmågan att med enkla medel skapa en känsla av osäkerhet och spänning. I filmen så har poeten Klara, som spelas av Malin Ek, fått låna en våning utav sin förläggare och älskare Sverker Anker Austal, som alltså både har förlagt poeten och hennes diktsamling.